want you for my own, more than you can ever know. Come on, press up. Make my wish come true. For Christmas, I don't want a lot for Christmas. God morgon allihopa. Vi kom fram igår sent här på Candy Beach Camping i Malawi med bussarna. Vi körde ungefär 11 timmar igår från Zambia in till Malawi. Vi vaknar av att det är åska och alltså ösregn. Det har regnat in överallt. Alla madrasser är dyngsura. Mina kläder är dyngsura. Det är jättesmutsigt överallt, lerigt. Och tanken var att vi skulle vara vid Malawi sjön och bada, sola och ha det gött. Men nu, ja, som sagt, spöregnare. Jag tänkte dock att jag skulle gå en promenad till byn med Kalle. Men, oj, oh, gud, det var något i håret, eller? Det verkar också som att automaterna i Malawi har dragit pengar trots att man inte fick ut några pengar. Så att jag ska köpa wifi här på campingens reception och kolla upp det. Det är mycket nu alltså. Så, men först liten village tour. Man kan gå med guide också, men jag och Kalle ska gå själva. Här går lilla jag i regnet med min GoPro utan mikrofon, så att ni vet. Jäklar vad det regnar, det ska regna hela dagen. Här är min date, Kalle. Hej Kalle. Tjena. Ja Kalle, det här blir kul. Ja, något kommer hända, ja, jag är övertygad. Ja. Jag är fikasugen. Är du fikasugen? Ja. Jag tror att vi hittar ett litet Starbucks där uppe, vad tror du? Ja, säkert. Hello. Hello. Kommer det någon vatten? Ja, den är den. Ja. Ungdomsrörelsen på 60-talet hade ett projekt som heter 1000 brunnar till Indien. Så att det var en svensk som heter Oscar Karlsson som utvecklade pumpar. Som anses ha blivit väldigt lyckat u-landsprojekt. Och de påminner om de här. Oh, so you're students. What are you studying? Biology. My biology. Hello. You have the book here? Yes. Can I see? Yeah. Vad ska vi gå? Ska vi gå ditåt? Ja, vi kan börja det. Vi får fråga efter ett bakery nu. Kolla, man kan köpa kol här också. Hallå. Nu ska du. Ah, vem går vända? Kan jag få komma in? Jag vet inte om ni hör mig nu här genom GoPros mikrofon, men vi ska åka till nästa by, någonting på Itosh eller något sådär. Ja, vi vet inte var vi ska. Nej. Vi chansar. Nej, vi betalar cirka 9 kronor per skalle. Eller? Ja, en tredjedel av busspriset i Borlänge. Ja, 9 kronor per skalle för att ta oss till nästa by med local taxi. Framme här i stan, vi ska försöka beställa lite mat. Bistro, I'm filming. Say hi. Okay. You're the chef. Yeah. Yeah, no, you're the boss. No, de har inga bönor. Jag är vegetarian. Jag vet inte vad jag ska äta. Free from the lake or dry fish? No, it's fresh, but we are fried. Well fried. Yeah. Vad är det, 15 kronor? Kan du mamma lägga blöd? Fan, jag behöver kissa, Kalle. Det finns någon toalett här. Okej, thank you. Skaka, skaka. Ja, smaklig måltid, Kalle. Ja, det ska bli gott det här. Och händer där gällen. Ja. Och vi ska ju ha alkohol i det fallet, så det finns här. Vi håller på att upptäcka stan nu här. Väldigt mycket barberaraffärer. Eller hur, Kalle? Ja, väldigt mycket. Jag tror att jag ska be dem att raka mig på halsen. Ja. Ska du göra det?
Ja, det blir bra till vloggen. Gör det där borta. Hello. Yes, welcome. Do you have small batteries? Det är lite ironiskt att de säljer tyger från Kina och inte från Afrika. Tanzania är många tyger härifrån, så det är nog bra att köpa i Tanzania också. Dock osäker på pris där. Jag och Kalle kom nyss tillbaka från en hel dag, 5,5 timmar. Jag återkommer lite med en sammanfattning och reflektion kring vår upplevelse där. Nicky är med mig här också. Vi ska ta ett dopp i Malawisjön. Och grejen är att Rosabussarna rekommenderar inte att man tar ett dopp. För det finns Balhassia här som är en parasit som kanske inte är jätte nice. Men jag tänker såhär, ja, folk har badat i den här sjön förut, så det kommer inte hända mig någonting. Plus att jag har ätit local mat i någons badrum idag, så att jag tänker att det där löser sig. Fan vad episkt att ta ett dopp i Malawisjön då. Malawisjön ligger rankad som nummer 9 i världens största sjöar. Det finns krokodiler i sjön, men de kommer främst ut på nattetid. Så rekommenderar inte att bada här då. De är stora och kan döda. Efter mitt lilla dopp tar jag på mig mina lökiga kläder som har legat i en kasse hela bussresan igår, 12 timmar, och varit blöta hela dagen idag. Och vi ska träna nu, jag och Simon, eller hur Simpan? Jajamän. Är du taggad? Träna på sanden, fy vad jobbigt. Allt kommer klibba på mina äckliga kläder, men allt är redan äckligt, så det spelar ingen roll. Så till min hjälp har jag alltså gummibandet. Jag länkar till klippet där jag gör några övningar här nere i beskrivningen. Vi ska alltså träna här. Hur bra? Skitbra. Jag tänkte att jag skulle bara snabbt berätta lite för er hur jag upplevde min utflykt med Kalle till byn. För jag kunde inte riktigt prata om det igår, för det var så mycket folk överallt. Så att jag tänkte att jag skulle göra en liten reflektion nu om det. Så som jag och Kalle åkte till byn igår brukar jag ju resa. Jag brukar åka lokala transportmedel. Vi åkte ju localbussen för 7 kronor per skalle en väg, eller om det var 9. Äter alltid local, hänger alltid med locals och lever väldigt billigt, liksom bor mitt bland folket. Och när jag inte gör det så mår jag oftast ganska dåligt, och därför är den här resan en utmaning för mig med rosa bussarna, för att man är i grupp konstant, inlåst på en campingplats som en så här rosa bussarna bubbla med bara svenskar som liksom inte vill lämna sin comfort zone och inte lämna och upptäcka byn och liksom människorna. Det finns ju de som vill det såklart, men ibland känns det som att det är som en så här trygghetsbubbla, att så här, ja, men vi reser och är med varandra 24 timmar om dygnet. Och det där har jag haft jättesvårt för och tyckte var ganska jobbigt. Så att igår när jag och Kalle var i byn så kände jag så här igen den här excitementen och glädjen över att få liksom resa så som jag brukar och bara vara mitt i smeten. För att om jag ska berätta för andra hur Malawi är, då kan inte jag berätta att vi var på en jättefin campingplats och hängde i en hammock hela dagen. Jag vill ju berätta så här: människorna lever så här, det här äter de. Man vill liksom känna landet. Jag blir lite ledsen över det här, jag vet inte. Jag har saknat Felicia jättemycket idag, vilket är så här, knäppt. För jag kan liksom inte göra så mycket åt det. Fast man har olika intressen så är hon alltid engagerad i allt jag berättar för henne. Och liksom ställer frågor och är intresserad genuint. Och liksom uppmuntrar mig att säga, shit vad kul att du vill åka till byn och gå runt där. Fastän ingen vet liksom om det är supertryckt eller inte. Så att jag blev lite ledsen över att jag kände mig lite ensam i att vilja resa så. Och det finns säkert fler, som Kalle, han vill ju också resa mycket så. Men jag känner mig ganska isolerad på bussarna och ganska långt ifrån sättet jag brukar resa på. Sammanfattningsvis så vill jag säga att jag har det så jäkla bra här med rosa bussarna i Afrika. Och att
utmaning för mig är att resa så här i grupp med en planerad rutt och inte faktiskt alltid safea, för att även om det känns för många andra är läskigt att resa som jag brukar göra ensam och att man ja, men man lämnar sin comfort zone, man bor hemma hos folk, man äter deras mat, man liksom lär känna verkligen kulturen. Det kan för många vara att lämna sin comfort zone, men hos mig är det min trygghetszone. Så därför måste jag också lämna min comfort zone. Jag kan inte bara göra det som jag är bekväm i. Och det är klart att jag också är obekväm när jag sitter på en local buss ibland och bara oj oj, kommer jag ens komma hem? Men därför är det viktigt för mig att göra alla olika nivåer av resande och alla typer av att resa. Och det är jag jättetacksam för att jag är här vid Malawisjön och har badat hela dagen och haft det så jäkla gött. Så tack för att ni tittar på den här videon. Ha en jättebra kväll.